Jag ska nog berätta lite om det här klarhjulet. Börjar med att man lägger här. Om man har en peng, då lägger man det till exempel kanske på 3:an. Och sen sitter direktören här i. Och lägger en sån här legobit på den här lilla cirkeln. Sen snurrar han på det här. Så. Och nu blev det 6:an. Ja, jag vann visst inte. Ja, men ni fattar väl. Ja. Vi får se om det kommer någon och en direktör. Och så på play. Och vem är du då? Vad jag är? Mm. Det är jag som är cirkusdirektör. Jaha. Det kommer visst inga kunder idag. Vänta. Nej, jag tror jag måste sova lite. Men nu tror jag visst det kommer en riktigt gott i gris, va? Hörru direktören. Jo. Titta där borta. Kommer inte en gott i gris där? Ja, det gör det. Du är här 5 alltså. Jaha. Och nu snurrar vi på hjulet. Det blev nummer 6. Ja, tyvärr. Det fungerar inte. Men hej då. Det ser jag nästa. Ja, det där var ju roligt så att ni får se hur det fungerar. Så att det där var skoj. Hej då!